På annan dagen drar junior-VM i ishockey igång i Kanada. Matcherna visas i SVT, som sänder turneringen för tionde året i rad. I samband med jubileet har Dagens Nyheter gjort en intervju med SVT-profilerna Marie Lehmann och Chris Härenstam. I intervjun berättar båda om hur mycket de uppskattar att jobba med JVM men Marie Lehmann berättar också om tuffare perioder kring JVM-sändningarna. När turneringen 2015 spelades i Toronto drabbades SVT sändningar av teknikstrul. Och Den som till stor del fick ta smällen för det i media och sociala medier var programledaren Marie Lehmann. När matchbilderna försvann försökte hon lösa det med att använda studiokameran. Men nu säger hon att hon känner att hon fick ta all skit efter sändningen trots att hon bara försökte rädda den. Leman säger till DN att hon tycker att en arbetsgivare i ett sånt här fall måste ta på sig ansvaret och att det aldrig är okej att hantera något på det här sättet.